Ett desperat Skellefteå i starkt behov av seger. Det var full attack mot skicklige Niklas Svedberg i Brynäs-målet. Bara 13:e plats i grundseriestatistiken. I slutspelet är han näst bäst, testad av både motståndare och sitt eget försvar. En hemmaoffensiv som växte sig än starkare i mittperioden. 18-6 i skott. Svedberg var lysande. Kolla den räddningen. Tre tunga powerplay gav noll mål. Istället stack Brynäs fram. Mattias Ekholm. Och titta. 1-0 Jonathan Granström. Ett omdiskuterat mål. Offside i målgården tyckte Skellefteå. Men Brynäs fick en psykologiskt viktig ledning. Inte nolla i serien. Nu höll han sin tredje i slutspelet. Storspelet fortsatte i slutperioden. 38 räddningar totalt i matchen. Och en stolpträff av Erik Forsell i slutsekunderna. 3-0 i finalserien. Nu laddar hela Gävle för en guldfest imorgon på hemmaplan.